120 grader. Konstiga kar. Vet du hur man lagar till en kyckling? Bändar en säng och pressar ett par byxor. Konstiga kar. Du borde vakna upp, ta en iskallkopp. Om du är en man, visa vad du kan. Laga till en festlig liten kyckling nu. Det fixar säkert du. Släng av dig din tjocka vinterkotta. Du borde springa ut i skogen ofta. Konstiga kar. Sitt du där och glo på TV. Jag hör en dag nog att läsa en riktig bok. Det var någon gång. Hoppa upp när klockan ringer och låt mig få somna om. För det är så skönt. Det är skönt. Din mage med petar ut. Sätt igång någonting. Bara ut och spring. Du får extra sting. Jag gillar fart och när det händer något är din ifrån och tort. Så tar jag i det. Du har varit vår kära vän. Du har